Jag har en andra kameran, men idag tänker jag titta på något som jag inte sett på väldigt länge. Du har inte sett det på över 10 år eller på hur länge som helst. Så jag tänker göra det. Det ska vara ta ur skivan härifrån. Och sen sätta in den i datorn. Så. Så ska vi se om det blir någonting. Så nu ska vi se, då har vi DVD-enheten här och nu börjar min dator låta, så nu har jag liksom format in DVD:n. Nu ska vi se hur detta blir. Yes, play this file. Ja, men jag som heter player. Vi ska alltså på svenska förstås. Oj, detta var länge sedan. Se filmens val. Vi behöver... Okej. Ja, det här är så... Men det ska vi inte se. Vänta, nu är jag för något fan. Välkomna till klubbhuset allesammans! Jaha. Oj. Wow, det där var en ordentlig nysning. Jag undrar vem det är som nyser. Hej, Mose! Hej, Mimi! Var det du som nös? Nej, det var Långben. Han tältar och har blivit förkyld. Åh, stackars Långben. Just det jag ska säga är att så tydligen i detta programmet är Långben en ordningsman. Alltså han är ordentlig, han är inte som Långben är alls. Det var en av anledningarna till att jag inte gillade detta när jag var barn. Oh, hjärtanes! Men jag tror han är bättre om man får lite av din mimistronesoppa. Ja, precis vad jag tänkte. Så jag tog med mig grönsaker för att laga en. Men jag vill gärna ha lite hjälp med den. Ja, men då har du kommit helt rätt. Vill ni hjälpa Mimmi att laga sin soppa och ta den till Långben? Toppen! Bra, då gör vi lite mimistronesoppa och tar den Långben. Ja, alltså det är ingen, men ja, minestronesoppa, ja det är en soppa som finns. Okej, men nu har jag sett nog av detta så jag tänker inte filma nu för jag vill inte vara med om copyright. Men ja, detta blir allt ni får se nu. Ja du, DVD. Jag måste kasta dig på skithögen. 1, 2, 3. Ja, nu måste jag gå och spela Link's Awakening. Så vi ses i nästa video. Hej då!